Några av de största nyheterna här från E3-mässan 2019, det står Nintendo för. Bland annat under sin presskonferens så visade de upp en liten tease för en väldigt, väldigt efterlängtad uppföljare av Zelda Breath of the Wild. Detta otroligt hyllade spel. Fram tills dess så kanske vi har något annat som vi kan spela under tiden. Det är Zelda Link's Awakening. Det här är ett helt annat spel än Breath of the Wild. Vi har en mer enkel avskalad grafik. Du som har spelat de gamla Pokémon-spelen eller de tidigare Zelda-spelen kommer känna igen utsnittet där vi springer omkring i en mer eller mindre tvådimensionell värld och utför vissa uppdrag. Jag fick spela det här spelet, jag tyckte det var otroligt vackert gjort med sin väldigt fina, gulliga grafik. Det är också väldigt mycket pussel, precis som det bör i den här typen av spel, som är lite småkluriga ändå, måste jag säga. Jag ser fram emot att ladda med det här på min Switch, den kommer 20 september. Jag kan inte vänta, det här är så mycket nostalgi.